I den här genomgången ska vi ha uppgiften vilket tal ska stå i den tomma rutan. Och då har vi en tom ruta i täljaren dividerat med -4. Och detta ska vara lika med -8. Och då så måste vi se, vi har ett negativ kvot. Då måste vi ha en positivt dividerat med negativt. Då får vi lika med negativt. Och någonting dividerat på -4 som ska vara -8. Då måste vi ha 32, eftersom 32 dividerat på -4 är -8.